på er. Tänk, alltså nu är vi nästan färdiga. Ja, men det börjar närma sig. Det är små fingersgrejer kvar och sen ska det möbleras lite mer. Alltså, vilken resa. Alltså, vilken resa. Och vi ska såklart visa er runt. Men alltså, tänk dig från början hur det såg ut då. Alltså, vi stod och harvade liksom med den här röda kåken. Kom du ihåg den? Alltså, det är så tajt om tid. Shit. Dels röda skjulet som vi hade här, men också den här utstakningen av hus där vi fick panik över att allting var fel. Och jag tänker så här, vilka nybörjare vi var då. Jag måste kolla upp där. Alltså, skit i garaget. Det är ju snarare att hela huset står... Jag vet. Huset, vadå vet? Det är omöjligt. Omöjligt att det är den här ytan. Ja, fast väldigt entusiastiska också, vilket vi fortfarande är. Vi slutar aldrig tro på möjligheterna. Men jag tänker också så här, ja, men första väggen som sattes, alltså vilken känsla det var. Det är nu det händer! Det är det första blocket! Det första blocket, det största blocket, 2,2 ton. När vi harvade liksom när det var storm och regn och allt det här vattnet som bara forsade in och allting som var emot oss. Det är vatten under hela presenningen också. Då har vi några som är knäckta där borta också. Där känns inte alls bra. Där vi står nu är ju där röda skjulet stod. Gamla kyrka. Ja, gamla kyrka. Ja, tänk dig när vi liksom såg isär, eller vi och vi, men vi såg isär den. Här står ena delen utav det gamla huset som en perfekt husvagn. Man går på baksidan här. Och vad får man då? Jo, man får en öppen planlösning. Så sjukt bra. När helt plötsligt vi får panik över att helt plötsligt var folk här och tog bort den. Ja. Och då började vår resa. Och nu är vi ju här. Vi måste visa runt det lite grann. Häng på. Det första man kan tänka sig se, det är ju murstocken. Det här är ju en egendesignad variant. Kom du ihåg när det blev fel? När vi fick fel leverans av kaminen. Precis. Som blev till det bättre när det blev vänd åt rätt håll. Ja, bra jobbat att ni har lyft in den. Ja, men vet du vad? Den är ett fel håll. Fel håll. Flippar du in. Det är bra att den har stått här nu i några veckor, men jag har inte kollat. Tjena, Monique. Men nu har vi vår fina kamin. Vi har lite vedförråd. Vi har ju sparat. Vi sparade ju... Den plattorna. Plattorna, de är ju här. Samma platta som vi har i badrummet. Spillet från det satte vi som på bänken. Men alltså, kommer du ihåg det här då? När vi stod och kämpade med de här stora, fantastiska fönsterpartierna. Om du bara släpp försiktigt så hänger vi med en. Förhoppningsvis. Så det var låg vi ändå, mycket lik förbenat. Men det går, jag kommer. Alltså, ni måste... Aj. Nu är han där. Alltså, så himla glad jag är över att vi just valde Woodworks. Men det roliga är för mig i alla fall är ju med Woodworks är ju att det finns en personlig koppling till Rasta och ja. Liksom när man så här googlade fönster helt plötsligt bara, men vänta nu, jag känner den här mannen som är en del av Woodworks, så att, det känns ju superkul för mig att än en gång, det är så här personliga saker som man känner man har en mervärde i. Och sen hur bra det blev, det var ju kämpigt att få in dem, det kan man ju lugnt säga. Ja, men det är ju för att de är så stora. Men sen finishen är ju helt magisk, så alltså, de går ju som på helt ljudlöst, som på räls. Är det första gången vi öppnar porten? Evigheten. Man kan ju inte annat än att längta tills
sommaren när vi får öppna upp här och dra isär och verkligen njuta av rymden i den här. Det är det som slår en jättemycket när man är här, de här gigantiska fönstren. Nu ska vi vårda dem väl. Och putsa upp dem. Putsa upp dem. Magnus Milan kommer inte alls kladda på dem. Nej. Och så vårt fantastiska kök. Hjärtat i hela huset. Jag undrar vilken lucka det var jag slog ihop. Ja, men man kan ju, precis, så kan jag undra. Det var ju superkul att vara på fabriken. Ja. Återigen en fabrik. Men på Kvänum och du drog igen en lucka. Ja. Ja, det blir fint här. Nu trycker jag på press. Pressa maskinen ihop lite. Så, nu var det klart. Ja. Bra jobbat. Stimpa, men... ja. Alltså han sa att jag var bra hela tiden, tyckte han att jag gjorde bra ifrån mig. Kanske den här. Det kan vara. Ja. Det var lite nagelbitande där ett tag när, man, när avloppen inte riktigt var satt. Men vilket gör att vi faktiskt kommer få, som Niklas Ekstedt, en sån här. När det är färdigbyggt så kommer vi få för skärbrädorna. Så det blev bara plus på den. Problemet i mitt förra kök var att jag hade ingenstans att ställa stora skärbrädan. För det är kul med en stor skärbräda och väldigt praktiskt. Men det är jävligt jobbigt också för man får inte undan den. Så jag gjorde ju två sådana här så jag kan liksom verkligen skjuta undan den. Liksom. Och likadant där har jag gjort också en. Så jag kan få undan mina stora skärbrädor. Och hörni, jag vet att det är jättemånga som vill att vi ska laga mat och visa ha ett riktigt matprogram. Och det kommer vi faktiskt att ha. Men vi väntar lite grann. Köket är riktigt färdigt, alla grejer är på plats. Då ska vi laga mat tillsammans. Ja, vi har väl bara en stekpanna än så länge. Ja, precis. Det har inte så himla mycket. Men ska fridörren är på plats. Otroligt fin. Vi är inte färdiga med... skafferiet än. Nej, det är lite av ett förråd faktiskt. Det är lite så här förrådigt just nu. Med kylskåpen och frys och Filippas mikrovågsugn. Som hon aldrig skulle köpa. Men nu har hon den här i stugan. Teknikrummet närmar sig. Det är lite små grejer kvar att göra. Men här är ju alltså... de maffiga dörrarna som också är ljudisolering till saker som ändå går tyst. Ja. Men bergvärmepumpen, ventilation, dammsugare. Centraldammsugare. Men ni ser, det här är quick fix internet just nu. Men allting börjar närma sig och det finns ju plats kvar. Vi som var så oroliga att det skulle vara så tajt. Ja, precis. Vi kan sätta in fler prylar, det är inga problem. Ja, den lilla toan är ju i stort sett klar. Ja. Det är bara en dörr som fattas. Alltså så bra den blev. Det som saknas här är ju, vi ska ju ha ett ljusdroppfall här. Eller vad säger man? Ett, ja men vattenfall fast ljus typ. Om jag ska förklara. Efter väggen här, det ska ni få se sen. Ja, men det här är ju Emmys rum och det kommer ju se ut så här även fast det inte är ett byggförråd. Så att det kommer vara ungefär lika. Men kommer du ihåg hur det var när vi gick här? Det ska vara inställt och rätt så det ska vara känslan av att se sitt hus. Ja, men jag måste gå in. Det här går inte. Vi har gått både med VR-glasögon och när det bara har varit tomt. Ja, men VR-glasögonen, det var ju jättekult. Men det var ju så här, för då fick man en liten känsla av hur det skulle bli. Ja, men ni kommer ihåg, vi pratade ju jättemycket om den här att känna olika årstider, olika känslor. Diskussioner att dra ner taket. Ja, och det här är Maximilians rum. Kommer ni ihåg vilken tapet som han valde? Maximilian! Ja, Maximilian! Vill du ha valar eller rävar i ditt rum? Valar eller rävar? Jag ska ta fram... Bambi. Exakt. Bambi. Fast det blir inte. Han är så nöjd. Han är så nöjd. För er som undrar och har varit väldigt engagerade och oroliga över att vår son inte fick välja den tapet som han ville, kan vi säga. Ordningen är återställd och Maximilian är så himla nöjd över sin tapet. Det som är just nu är att vi inte är riktigt färdiga med sängarna. Det är på gång. Men det är ju lite så fallskydd.
stegen är inte på plats. Vi tog in några så här, övernattningsmadrasser bara. Vi har ju inga sängar här än. För det, vi vill ju hitta så miljövänligt som möjligt. Men det här är rätt coolt. Med de här lådorna med liksom förvaring. Förvaring. Alltså lite sådana ytor som man bara, vad ska man göra av? Gör förvaring. Och här blir det också jäkligt coolt med det här ljussläppet som är från taket. Det är jag så spänd på att se hur det ska vara. Och sen master bedroom. Master bedroom. Här är ju stökigt, men det får man stå ut med. Så här är det hemma hos oss. Det är bäddat liksom, i alla fall. Ja, tveksamt. Här är det alla tecken och kuddar på i en och samma. Oh. Men det är skönt. Oh. Vi har ju sovit här en natt än så länge. Och även om det blev sommartid just i den natten så vaknar man upp pigg. Och det var så en härlig känsla. För att, alltså, jag kommer liksom alltid vilja ha ett stort fönster i sovrummet. Ja. Ja, vi får ju till att bygga om hemma nu. Oh. Fan, jag vill ha ett stort fönster. Men jag gillar den platsbyggda sänggaveln. Här kommer också ett ljusläpp komma. Rakt upp här. Rakt upp bakifrån. Så den här gömda belysningen. Belysningen som jag har överallt. Mm. Men badrummet. Två saker en svensk behöver. Ett kök och ett badrum. Mm. I och för sig alla behöver det. Men det är i alla fall det viktigaste. Här inne i toaletten kom ju en stor utmaning för kolgenplattan som vi har. Som ni kanske kommer ihåg, vi har satt här. Den här unika återvunna glasplattan som bara har fördelar. Mm. Och himla cool att jobba med. Och här fick jag verkligen våra gubbar tänka till. Och även jobba med hur lätt det var. För de fick ju göra den här nedsänkningen. Som vi ska ha. Vi flyttar på. Där mormor har hållit på att bryta lårbenshalsen. De har liksom frågat om inte vi ska sätta sån här orange-svart tejp. Men det kommer att komma en duschvägg här. Ja, och då kommer det mer markerat. Den utmaningen i kolgenplattan här var ju dels att det skulle bli fackmässigt rätt. Att det skulle funka. Att, ja, men det var många faktorer. Och det slutade också med att någon sa att när det blir fuktigt och kallt så kanske glaset fryser och det inte ser ut ändå. Det var många diskussioner om den här nedsänkningen. Och här är ju en sån här grej där man måste stå på sig lite. Och det var kanske inte det billigaste alternativet heller. Men det är jäkligt snyggt. Och kommer bli bra. För oss, mormor kan bryta lårbenshalsen, men vi tycker att det är väldigt praktiskt och snyggt. Och inte, det blir inte värt det. Att hon bryter lårbenshalsen. Nej, det är det verkligen inte. Sa jag så? Nästan. Oj, vad hemskt. Förlåt mormor. Jag har inte meningen. Jag stänger inte locket, utan sitt på den så, som... Nej, du har säkert någon appen eller dosan någonstans. Jag först... du kan prova att sitta på den. Nej. Det går så bra. Den där dosan. Det är förbjudet att ha. Det är dosan som gör att man kan spola rakt upp i rumpan. Så om man ska gå på den här toan, se till att ha dosan. Mm. Ja. Här är det fortfarande inte riktigt färdigt heller. Vi har ställt in. Vi har faktiskt provtvättat. Det funkade. Jag tog bort transportskyddet. Men här, allting är ju inte klart. Och här märkte jag, Filippa, att det är, vi har ju inga dörrar, vi har insyn överallt. Vi pratar där om att, alltså, jag är inte okej med nakenheten överallt. Här, alltså, står man typ på altan, då kommer man se rakt in och tog här. Nej! Går man in där, kommer man se rakt in. Nej, men alltså, då måste man vara väldigt lång. Eller? Nej, men alltså... Nej, kanske inte. Allt det kommer att komma upp. Alltså, det kommer precis i höjd. Det måste bli frostat glas här. Jag förstår. Det kommer faktiskt. Jag känner inte det ibland alltså. Det... När du säger att sådana här grejer är okej. Då står jag och duschar här då. Ja. Ja. Så kommer jag in här, för jag går på toa. Så står du där. Vilken uppenbarelse, tänker du. Det är underbart. Men jag tänker att alla kan... står jag. Typ, om någon annan kommer in upp. Kanske inte du uppskattar det. Det har ju hänt en hel del. Vi har lyft tunga grejer. Alltså vi har ju fått... Väggarna vägde en hel del. Väggarna har vägt, fönstren har vägt. Det mesta har vägt en hel del. Och vi har ju till och med haft hit en... Men typ världens första hybrid grävlastare. Liksom.
Elgrävlast. Ja, men den var ju helt tyst. Jag kan säga att Taigon och jag, vi har en egen relation. Den är lite som en kärleksrelation. Och speciellt när du satt i den. Ja, men tyckte det. Nu blir man kär, darling. Då blev det liksom plus meny extra allt när Anja satt i Taigonen. Men det är ju lite så här en maskin som är ganska unik som erbjuder sig att komma upp hit och lyfta våra grejer. Och det som har varit fint i hela det här projektet är att vi har försökt dela med oss så mycket som möjligt i det här huset. Det har inte alltid varit 100% alla andra gånger, men just i det här huset vill vi visa så mycket som möjligt vad man kan göra. Och det som hände en hel del har ju varit att vi har haft alla möjliga slags entreprenörer och företag och kommuner här har tittat på mycket av de sakerna. Ja, men här är ju de platsbyggda garderoberna med lampor i. Lyxigt. Och tänk att vi faktiskt... Kollar vi hela vägen upp? Ja. Ja, det kommer bli så snyggt. Och vi har faktiskt varit på den här fabriken också och sågat lite grann. Så vi är liksom på varje fabrik. Det är bara för att, måste vara för att du älskar fabriken. Det här är som värsta julgransfabriken, eller inte, vad heter julklappsfabriken? Men vi är i det kända läget där listorna inte riktigt är på platsen. Nej. Men jag lovar, vi ska bli klara. Någon gång. Snart. Imorgon. Ja, någon gång. Jag var tyst. Ja, men så har vi jul. Eller är det nästa jul? Eller när är det vi ska vara färdiga? Vi sa aldrig ett år. Vi sa jul. Vi sa jul. Ja, det blir nästa jul. Ja, men alltså, hur som helst är det ju så. Den här resan fortsätter i det oändliga och den har vi framför oss lika mycket som vi har bakom oss. Och det var så helt fantastiskt att ni har följt med oss. Så, glöm inte. Fortsätt att titta, klicka på knappen. Prenumerera och kommentera. Vi älskar när ni kommenterar och vi älskar när ni prenumererar. Vad bra att du sa det med ordet som jag fortfarande inte kan svara. Så nu får du allt att säga. Prenumerera. Ja, prenumerera, ja. Så ses vi snart igen. Hej då!